all hear me talking to you. All right. Varmt välkomna till Leon Falk Satchmo Talks, en talkshow om Louis Armstrong. Och idag har vi flygit in från Paris, ingen mindre än Björn Ingelstam. Just det. Välkommen. Tack. Och du är trumpetare. Och jag vet redan att en av dina stora idoler är Louis Armstrong. Absolut. Kanske den största. Eller det är den största. Ja. Absolut. Passande. Ja, det är jättebra. Sitter här. Och när jag satt så här och snackade med Erik häromdagen så... Tengholm. Exakt. Erik Tengholm. Så nämnde han att Armstrong var en stor anledning till att han ens började spela just trumpet. Var det så för dig med? Absolut. Ja. Den enda anledningen till att jag började spela trumpet egentligen. För jag skulle nog bli trummis först, tror jag. Det var det som det lutade åt från början. Och sen så fick jag en Hot Five-platta av min morfar. Även om min pappa är musiker också. Men, så jag hade ju hört den här musiken. Men jag fick min första egna platta. Det var en Hot Five-platta med Louis. Och så hände det sig bara att jag hade en Cornet. Det fanns en Cornet hemma så jag kunde... När jag fattade tycke för Louis så kunde jag snabbt haka på det. Så att säga. Och nu när jag har just dig här. Jag har dagen till ära här. Det här inspelningsdatumet är alltså Zlatans återkomstdebut till Serie A. Milan. Den är lite senare idag. Ja. Så att tänkte passa på att köra lite sportreferenser i det här avsnittet. Absolut. Nu när jag har dig här. Just det. Så om du tänker Louis Armstrongs avtryck i jazz eller musikhistorien överhuvudtaget. Och så jämför det med en fotbollsspelare. Vem är Louis? Det är Pelé alltså. Det är en sån ikon alltså, som har liksom man jämför alla som kommit efter med honom. Sådär. Så jag skulle säga, eller kanske Maradona, i och med att Maradona är mer, man har fler videos på honom så man kan ändå höra hur han, eller se hur han lirar. Det finns inte så mycket på Pelé längre, men Pelé. Det är en sån riktig liksom, förgrundsfigur liksom. Som man ändå kan åtnjuta idag. Både liveklipp och studioinspelningar. Så det är typ en Maradona eller en Pelé. Ja. Det absolut största man kan vara. Ja, det är den nivån. Ja. Muhammad Ali liksom. Ja. Precis. För Maradona, med allt som har kommit sen, man kollar ju fortfarande klipp på Maradona. Oh ja. Han skulle ju hålla idag. Han skulle ju hålla om han spelar idag också. Även om fotbollen har gått fram och så. Och det skulle ju Louis också göra i jazz. Och det är inte många från den tiden som skulle göra det. Typ ingen. Förutom Louis som skulle sådär. Fortfarande vara hipp och spela med modern rytmsektion och ändå hålla sin egen... Så. Men, så då har vi etablerat lite för de som kanske inte redan är inbitna Louis-fans men har koll på fotboll. Nivån på den här musikern i musikhistorien. Och då är en naturlig följdfråga, vad är det som gör Armstrong så bra? Ja, alltså det är ju att det är hans nivå på hans instrument för det första. Det går inte att jämföra med någon annan som har kommit vare sig efter eller före i jazzhistorien och i den klassiska världen och i popvärlden. Alltså det finns ju ingen som har haft sånt kommando på vad han vill göra och haft en sån förlängning av sig själv på sitt instrument som han har. Sen kan man snacka om hans sång också. Han har betytt jättemycket för sångtraditionen och sådär, men framförallt som trumpetare och men han har betytt allt liksom och det finns liksom ingen gräns mellan honom och hans instrument utan han är bara sig själv genom sin trumpet direkt. Vi kollar ju på med Erik det här förra avsnittet så kollar vi på den här Dyna-inspelningen från 33. Köpenhamn. Exakt. Och det slog mig då det här med sången och trumpetspelet hur likt det är. Det är skitlikt. Han vibrerar, han har samma vibrato som han har på sången.
Han växte upp i New Orleans, han gick mycket på opera, eller så här, utanför operahuset och lyssnade mycket på det. Man kan höra det i hans trumpetspel också, att det är mycket... Just det. Det finns mycket i den... vad ska man säga? Fire. Ja, men exakt. Precis. Markerade toner. Liksom, ja, visst. Som han satsar mot. Precis. Och de har mycket vikt. Alltså, hans timing gör att de får så mycket vikt. De betyder något. Ja, visst. Gött. Vi går på det här med musikexempel. Erik har redan tagit Dina. Har du något klipp eller någon låt som du skulle vilja lyssna på och visa? Ja, en ganska ovanlig inspelning från mitten på 50-talet med mitt favoritband i Armstrong. Jag började med att lyssna på Hot Five som sagt, men min stora kärlek till Armstrong är egentligen All Star. Framförallt då versionen i mitten på 50-talet med Edmund Hall och Trummy Young och Barrett Deems, oftast Arwell Shaw på bas och Billy Kyle på piano. Det är liksom, det är min, om jag är deppig någon dag så lyssnar jag på det. Om jag är trött på musik så lyssnar jag på det eller sådär. Det är min go-to liksom. Så ett ovanligt klipp med den line-upen som, de spelar Mahogany Hall Stomp helt enkelt. Mahogany Hall Stomp. Yes. All right. Jävligt bra. Här. All right. Mahogany Hall Stomp, Louis Armstrong All Stars. Of course, when you get to talking about spreading the jazz gospel, you inevitably come to the man we're coming to right now, one of the great jazz figures of all time, direct from Jules Fiddel's Copacabana, the eternally young ambassador with a horn, Louis Satchmo Armstrong. Jävla bra alltså. De har jävligt bra koll, de andra i blåset. Liksom vart hans melodi är. Nej, de är så sjukt samspelta. Det är som om det vore arrat, fast det behöver typ inte. Nej, precis. Det är den bästa gruppen som någonsin har spelat. Bästa. Nej, men det är den bästa jävla gruppen som någonsin spelat. Ja. Och alltid den långa
Ja, långa avslut. Ja, och han får Trummy var ja, det här bandet, jag håller ju också All-Stars-grejerna från 50-talet som favorit. Det är ju det bästa, så är det bara. Och det är många, jag känner många som diggar det. Det finns ju en viss förutsägbarhet i det liksom. Det är ju det är lite städat och det finns ingen självändamål i så här improvisationen eller så, utan det är för att det ska bli en fulländad helhet på något sätt. Visst, för mig är det perfektion liksom. Ja. Det de åstadkommer. Ja. Det Även om det bra beskrivet. ja, även om det inte är så out there som faktiskt hans 20-tals... Nej, fast 20-talsgrejerna är ändå jävligt ärrade. Så de här grejerna är ju inte ärrade, men de har spelat det så jävla mycket så att det blir ju ärrat på ett sätt. Men 20-talsgrejerna, man måste komma ihåg att de spelar aldrig live, de spelar bara i studio. Exakt. Det gänget där, alltså de spelar ju ihop annars på gig och sånt där, men det de gjorde då, det var ju verkligen repeterat och in i studion. Och han hade ju skrivna solon och grejer. Jo. Men det är också en grej jag kan relatera till med Armstrong, liksom att han behövdes det liksom så... Eller så han gör sitt bästa för musiken hela tiden. Han skäms liksom inte för sig. För någon... Nej, han skäms inte för att återupprepa grejer och du vet, spela samma solo på Indiana varenda jävla gång i 10 år liksom. Men alltså, men sen så är det alltid någonting där. Alltså jag vet vilka, alltså från turné till turné samma år, vilka inspelas. Man hör att han gör alltid någonting. Så här. Det lever ändå liksom. Ja. Ja, men det här All-Stars-bandet, jag undrade länge ifall hur mycket som var ärrat och hur mycket som är att de har spelat 1000 gånger ihop. Och jag tror man blir erfarna musiker själv har nog mer och mer landat i att de behövde inte arra. Nej, de har inte. Man kan höra hur arren kommer till, alltså när de började 1947 med T-Garden och sådär, och då var det ganska löst allting. Det var, solerna var inte färdiga och du vet så här under hela den fram till liksom, när Trummy började i början på 50-talet så var det också fortfarande ganska löst. Det finns en turné, vad fan är det? The California Tour 1951 tror jag det är, med Cozy Cole på trummor och Trummy och Barney Bigard. Och där spelar de typ All Star setlisten, klassiska 11 låtarna som alltid kommer. Och så lite andra grejer. Och där är allting lite mer uppe i luften liksom. Och du vet säga, det har inte landat än riktigt hur det blev sen det här perfekta 1956, 1955. Till liksom 58, 60. Sen så började det dala lite kanske, men då var det så jävla bra alltså. Barrett Deans på trummor, men också de här lite tidigare med Cozy Cole på trummor och Trummy. Det är också några favorit inspelade. Början på 50-talet så jävla bra alltså. Fy fan. Nice. Som avslutning ska du få en personlig fråga. Och det är om du måste välja avtryck i ditt liv. Zlatan eller Satchmo? Satchmo. Ja. Det är hårt. Det är hårt. Du blev trumpetare trots allt. Ja, det blev. Det är liksom där det skiljer sig. Ja. Tack för att du kom. Tack. Kolla in Björn förstås på alla hans medier, alla hans band. Instagram, website. De är för många för att räkna upp här. Och kolla in kommande och tidigare avsnitt av Leon Falk Satchmo Talks. Tack.